Välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian fortfarande. Jag ska gå igenom kvadreringsregler. Vad heter den? Parentesmultiplikation som vi har haft innan. Det finns speciella tillfällen. När vi pratar om kvadrat, så till exempel jag har en kvadrat så här. Varför jag har ingen penna? Så, till exempel jag har en kvadrat så här. Och sidan är ju x. Det betyder arean på den där är ju x multiplicerat med x eller x upphöjt till 2. Så det betyder alla x upphöjt till 2 eller exponenten 2. Det betyder att det är en kvadrat. Okay? Andra grad betyder det. Och vi ska titta på ett speciellt tillfälle när vi kan hitta kvadrater. I din bok så finns den här figuren. Inte exakt, men jag har ju tagit som ett exempel. Så till exempel den här kvadraten, gula kvadraten har sidan A. Det betyder att det är också A. Och det betyder att arean på den här är A upphöjt till 2. Och om det här är B och det är fortfarande där här är A, så arean på den här röda är ju AB. Basen gånger höjden. AB är lika med BA. Det är jätteviktigt att veta det. A multiplicerat med är samma sak som B multiplicerat med A. Varför det? Därför att jag ska ge er exempel. 3 multiplicerat med 2 är samma sak som 2 multiplicerat med 3. Och den här är ju, som vi sa, det här är ju B. Det här är ju B. Därför den röda och den här röda skulle vara lika stora. Så den här är B. Så det här är A. Så det här är också AB. Och det här är B. Och det här är också B. Så arean på den här är B upphöjt till 2. B gånger B. Okej? Okay? Så om jag skulle kunna den. Alltså den här hela kvadraten här är ju A. Addera med B. Multiplicera med A. Addera med B. Eller man kan skriva, som jag har sagt innan, x gånger x är ju x upphöjt till 2. Och det är också a plus b upphöjt till 2. Och om jag skulle multiplicera in den, det skulle jag få a upphöjt till 2, addera med två stycken sådana, ab, två stycken menade jag, addera med b upphöjt till 2. Prova att göra det som vi har gjort innan så kommer du få också samma svar. Detsamma gäller också när det är a minus b och sen a minus b. Det är samma sak som a minus b parentes i kvadrat. Och här, om vi skulle använda den som vi har lärt oss, det är ju a upphöjt till 2 och sen har vi så 3 med AB och sen vi har negativ AB också. Och sen har vi positiv B upphöjt till 2. Så får vi A upphöjt till 2, subtraherar med 2AB, adderar med B upphöjt till 2. Så när vi har kvadrater, alltså parentes upphöjt till 2, så får vi dessa. Så A plus B parentes upphöjt till 2 eller kvadrat. Så får vi, om vi expanderar den så har vi a upphöjt till 2, addera med 2ab, addera med b upphöjt till 2. Om det är minus emellan, upphöjt till 2, så har vi a upphöjt till 2, men denna gången är minus 2ab, addera med b upphöjt till 2. Det är nästan exakt samma, det är bara den här plus och minus som är skillnaden i andra termen. Ska vi titta på några exempel då? Nu har jag skrivit också på sidan där, den som jag har skrivit i första sidan. Där är plus, det betyder det är plus b. Det betyder att det här är vårt a och det här är vårt b. Okej, så vi följer bara den här. Så har vi, svaret är ju a upphöjt till 2, så har vi i upphöjt till 2 och sen plus. Ser du att det finns 2 där. Som jag har highlightat där också. 2 multiplicerar med a. A är ju i. Multiplicerar med 10. Alltså b är ju 10. Addera med 10 upphöjt till 2.
Alltså b upphöjt till 2. Så om vi multiplicerar eller förenklar, så 2 multiplicerar med 10 är ju 20y. Och därmed 10 upphöjt till 2 är ju 100. Det är ju klart. Och sen tittar vi på nästa. Så har vi har fortfarande exakt samma, det är plus emellan, men denna gången vi har 5x. Så hela 5x är vårt a och y är vårt b. Så vi ska titta det också. Så har vi a upphöjt till 2, alltså hela 5x, de hör till varandra, upphöjt till 2. Därmed 2, som du ser där, jag har visat det också. 2 multiplicerar med a, som är 5x, och sen b, som är y. Därmed b upphöjt till 2, eller y upphöjt till 2 i det här fallet. Så har vi 5 gånger 5x upphöjt till 2 betyder 5x gånger 5x, alltså 5 gånger 5 är ju 25. Sen x gånger x är ju x upphöjt till 2. Och sen har vi 2 gånger 5, det är ju 10. Xy, därmed y upphöjt till 2. Det är inte så svårt, eller hur? Okej, nästa. Det är fortfarande plus emellan och sen parentes upphöjt till 2, det betyder vi kan använda den här fortfarande. Så vårt a är ju 0,5, den, vårt a, och den här b är ju hela 2x då, inte bara 2, hela 2x. Okej? Så vi tittar samma, a upphöjt till 2, alltså 0,5 upphöjt till 2. Det här är bara en term, alltså, eller det är bara decimal. Ett tal är det. 2x är ju två tal, om man säger så. Därmed, vi har ju 2 multiplicerat med a som är 0,5 multiplicerat med 2x som är b, är det. Därmed, vi har ju 2x i kvadrat, alltså hela 2x är vårt b. Så har vi 0,5 upphöjt till 2, det är ju 25, men vi har två decimaler, så det är 0,25. Därmed, en halv av 2 är ju 1, så har vi 2x bara kvar. Därmed, 4, 2 gånger 2 är ju 4, och sen x gånger x är ju x upphöjt till 2. Nästa. Här är vi minus emellan istället. Så kan vi titta hur kommer vi att göra det genom att använda den här regeln då. Så det här är fortfarande vårt a. Det här är a. Det här är b. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med två större. Ser du? Det finns två. Sen a är ju x och sen b är ju 5. Därmed b upphöjt till 2 är ju 5 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 10x, därmed 25 om du ska räkna den. Räkna ut den. Det är inte så svårt nu mer, eller hur? B. Eller nästa. Då kan vi titta här. Då har du minus igen, så vi ska använda den här då. Så vi har det vårt a. Det här hela 3y är vårt b. Okej, så har vi a upphöjt till 2. Det är 4 upphöjt till 2 minus 2. Kom ihåg 2 hela tiden. Det är den som många glömmer. 2 multiplicerar med a är ju 4, b är ju 3y. Och sen adderar vi med b upphöjt till 2, alltså 3y upphöjt till 2. Så har vi 16 och sen vi har 8 gånger 3 är ju 24. Y adderar med 9y upphöjt till 2. Okej, mer. Och det är samma här, minus emellan och sen parentes upphöjt till 2. Så det här 5x är vårt a, hela 5x, och 6 är vårt b. Så har vi a upphöjt till 2, alltså 5x upphöjt till 2, subtraherar med 2.
Sen A är ju 5x. Och sen B är ju 6. Och sen addera med 6 upphöjt till 2. Så har vi 25x upphöjt till 2. Subtraherar med 10 multiplicerar med 6 är ju 60x addera med 36. Det gick så fort kanske, men som sagt, det är jätteviktigt att du lär dig på riktigt. Så om du tycker att det gick så fort så tittar du en gång till. Och sen när du är klar så går du till sidan 26 till 29. Och använder den här då, kvadreringsregeln som jag har skrivit här. Och sen löser du uppgifterna 10,97 till 11,14. Och lycka till och hoppas att allting kommer gå bra. Ha det så bra och vi ses till nästa genomgången.